på honom. Lite Wahlqvist. Ja, precis. Aj, Varberg vinner puck aggressivt. Och vi har 0-1 till Varberg. Det är Otto Jaksch som får en passning som går rakt över centrallinjen. Ante Tallau, styrning. Och 1-42-1-1. Hampus Kloss. Härligt. Bra jobbat där hela femman. Och... det var Simon för Varberg. Har vi Niemi. Och det är mål. Ja, jag ser inte. Det måste ju vara på bottenstolpen här. Som den, ja, den letar sig in. Bök och stök. Anta Tallo. Via Sagen in i mitten mot Nyman. Nyman. Bort! Patrik Nyman kriterar högt upp i täckkrysset. Ja, jättesnitt avslut av Nyman. Alltså Patrik Nymans andra mål på tre matcher. Läcker. Varmt att Tallo ligger på aggressivt. Mer sånt. Martinsson har Tolsa framför mål. Ja, piss. Håll i den 2-3 sekunder varje. Det är inte bra. Och där är det mål. Inte då. Där är det mål. 17-44. Och det betyder att... försöker ta sig i vision. Misslyckas med det. Vi var med pucken i ett farligt läge. Guldén. Och Tolsa. Där har vi också 3-5. Ah, Jesper. Kommer Varberg och gör 3-6. 7-56 in i period nummer 3. Anton Persson lägger för styrning. Och vi har en reducering med 19-34. 4-6.